Ja. Alltid lika trevligt att höra det där ljudet. Wow, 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 wow. Nära, nära, nära. Japp. Fan då, jag vill komma dit. Du härdar i mig. Lampan fungerar inte heller. Så man kunde se din namn även i mörkret. Ja. Oh. Nej, nej, jag så slocknade den. Jävla flaska, eller vart man då på golvet. Nervöst eller? Lite. Nej! Helvete.